Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalendervideo. Idag ska vi öppna Bath och Body kalender ifrån Bubble Tea. Och det här är alltså deras beauty advent kalender och den är så himla gullig i år. Det här är en kalender som är ett, är ganska billig. Och två, det är mycket så här badbomber och badgrejer och sånt i som ni vet att jag älskar. Jag har redan öppnat flera stycken bad och body kalender typ från Lush och många andra ställen. Men idag ska vi alltså... Åh vad gott det luktar, öppna Bubble Tea. Och jag har öppnat den några år, förra året var den extremt gullig. Men nu så är den tydligen ännu bättre. Så det ska bli jättekul att öppna den här. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Och så här års så öppnar jag över 100 stycken adventskalendrar för att hjälpa er bestämma vilken kalender som passar dig eller din partner eller din vän eller din mamma eller din syster eller vem som helst. Och idag har det alltså fallit på Bubble Tea. Så jag tänker att vi öppnar den tillsammans. Det här är en sån här kalender jag tror att jag måste lägga ner. Även om den är jättefin att ha uppställd så måste jag nog lägga ner för att jag skulle få ut någonting. Och sen ska jag använda min spatel så att jag inte förstör mina nya fina naglar. Och sen så börjar vi helt enkelt bara och öppna lucka nummer ett. I lucka nummer ett i Bubble Teas. Jag länkar givetvis den här också vill jag säga. Precis som alla andra adventskalendrar så länkar jag reklamlänkar nedanför. Och eftersom jag köper majoriteten av mina adventskalendrar själv, inklusive den här, så blir jag jätteglad om ni går via reklamlänkar om ni handlar någonting. I första luckan så är det ifrån Bubble Tea, deras bath och shower gel i banana strawberry smoothie. Oj, jävlar vad god den här luktade. Okej, banana strawberry smoothie alltså. En liten bebis. Det finns inte så jättemycket mer att säga om de här mer än att förklara vad som är i. I lucka nummer två har vi en badbomb. Det här är alltså en liten inplastad badbomb. Jag har använt ganska många såna här det här senaste året sedan jag öppnade det här sist. Men nu har jag fortfarande massor kvar för att jag öppnade flera såna här badkalender förra året. Så man bara hinner inte bada så många gånger, men här luktar jättegott i alla fall. En liten badbomb. Här har vi en till liten tub. Aha, i den här så har vi Grape Bubble Bath Milk, Tia Inspired. Och det står också, jag tycker det är så roligt, for bath only, do not drink or eat. Och ni vet ju hur jag är, jag brukar äta på både en och två saker. Oj, vad gott lilla gräp doftade då. Enormt gott, jag älskar grape. Eller gräp. Luktar jättegott. Bubble bath milk. Så den ska rakt i about. Fyra. Ska vi se här. I lucka nummer fyra så har vi frozen peach raspberry smoothie body lotion. Så den här är alltså till för att läggas på din kropp. Smörja in dig. Åh, jävlar vad den här luktar gott. Alltså det gör den alltid. De här luktar så gott. Det är väldigt så här fruktigt, sött och så. Men det är alltså en body lotion. Fyra var det. Fem. Åh, gingerbread house. Jag pratade om mina allergier tidigare. En del saker så vågar jag knappt testa. Men det här är bath och shower gel i gingerbread shower gel då. Så den här doftar alltså... pepparkaka. Har det gör den också verkligen. Herregud vad gullig. Som sagt, jag tror att den här kalendern verkligen skulle lämpa sig fint mot en lite yngre publik. Alltså jag älskar det jättemycket för den här själv, så jag ska inte ha den som är den. Men jag tror verkligen att den här är dunderbra och marknadsförd nice till en yngre publik. Lucka nummer 6, där har vi en till bath bomb. En röd sådan. Eller rosa kanske. Luktar också jättegott, jag kan inte avgöra dock utan att ta av plasten och det blir så jävla smutsigt här. Jag kan inte avgöra vad den doftar, bara att den doftar gott. Fruktigt och sött som resten. Sjuan har vi här nere. Vi ska se vad som gömmer sig. Vi har Pear Bubble Bath Milk, så päron inspirerad. Oh, den här luktar nästan godast hittills. Päron inspirerad till bubbelbadet då. Den här luktar jättegott. Jag kan säga dock också att en sån här liten tub räcker längre än vad man tror.
Nu gick mitt alarm igång och jag ska bara sätta ett nytt så att inte jag glömmer. För att, vad ska jag göra då tänker ni? Jo, jag ska lägga upp ett samarbete. Och jag ska inte glömma det. Titta på min Instagram. Vad jag la upp häromdagen, för det är en liten stund sedan när ni får den här videon. Så får ni se vad det var för något. Lucka nummer 8. Där har vi också en badbomb. Och det är en gul sådan. Citrus, typ. Jag vet inte, ibland tycker jag också att man blir lite lurad utav färgen. Man bara, gult, citrus, citron, banan. I nian då, så har vi Berry Christmas Shower Gel. Ja, den luktar också fantastiskt. Alltså de är väldigt lika men samtidigt väldigt olika, förstår ni? Det är väldigt så här. Jag kan skilja isär dem, men jag kan inte liksom, jag skulle inte kunna dofta på den här och bara, åh, den har luktat bär. Utan det här är så här, åh, söt frukt, förstår ni? Vilket typ är lite okej, tycker jag. Det här är som sagt inte en speciellt dyrkalender heller, för den är väldigt gullig. En raspberry, alltså hallon, bubble bath milk, så samma sak där, du vet. Man lägger i det i badet. Vi har då alltså 3 stycken bath milks nu. Vad var du för något? Shower gel, body lotion, shower gel. 3 shower, förlåt, 3 badbomber, 3 shower gels, 3 skum till badet och en body lotion. På lucka nummer 10 alltså. Vad har vi sen då? 11. Och i lucka nummer 11 så har vi strawberry milkshake, bath och shower gel igen. Luktar också gott. De här kan jag säga också kommer vara perfekt för era kids om de ska till ha till skolan och så. Kan man ju säga. Lucka nummer 2 och 12. Förlåt. Också en gul badbomb. Den här luktar likadant. Som den förra vi fick. Men badbomber är nonetheless. Jag kan också säga det. Om ni har ett stort badkar som vi har. Då behöver man 2 såna här badbomber per bad. Men jag brukar ta en sån här liten badbomb och typ lite av en sån här. Inte en hel sån här, men lite av en sån här milkgrej. Då tycker jag att det blir lagom. Bara för preferens. I lucka nummer 13 så har vi Blueberry Dragonfruit Shower Gel igen. Åh, luktar jättegott. Alltså wow, jag är en sån jävla sucker, du vet. Ibland undrar jag mig 12 år i doftsinnet. Jag gillar allting som är sött och sliskigt. Och... I love that for us. 14, där har vi en badbombis, skulle jag säga. Det är samma som, nej det är inte riktigt samma. Nej det är inte. De här är lite olika alla 3 i färgerna. Men det är som sagt, jag kan inte, I don't know for shit so what it is. Nu ska vi se här. Jag tror att jag kommer, nej. Okej, ni vet att jag aldrig pausar för såna här mishaps. Ajajaj, mitt ben är ju skadat som ni vet. Men jag kan inte pausa kameran. It's not what I do. Nej men nej. Jag har så mycket badgrejer nu. Det var extremt mycket badbomber i Lush och så i år också. Så jag kommer nog att ge bort majoriteten av de här badgrejerna till någon av mina kompisar som har barn och badkar. Så om någon av mina IRL-vänner ser detta och ni har barn, jag vet vilka ni är. Men om de vill ha några så skriv till mig bara. Så kan de få lite. Allihopa faktiskt. Pineapple Bubble Bath Milk. Oj vad jag gjorde mitt hår frissigt när jag kliade mig lite. Pinupple, bath milk. Pinapple i så fall. Om man ska vara exakt. Sen har vi en badbomb till 16 då. Grön då eller? Nej, nej. Nu har vi en lika. Och den här hade blivit lite, den här hade blivit lite slapp i plasten. Så den här doftade lite mer. Den doftar typ jänka tuggummi. Luktar jättegott, det är samma som vi fick förut. Då upplevde jag ingen jänka. Men den här, supergod. Gud vad det kliar i huvudet där. Undrar om jag var dålig på att skölja ur mitt shampoo och balsam today. Perhaps. 17. Sleep bubble bath. Kan vara mild då eller? Jag ska se här om jag får loss den. Sleep lavendel och lemon bubble bath. Absolut inte. Ni vet ju vad jag tycker om såna där kryddiga helveten. 18. En till badbomb. Rosa. 19 har vi här borta. Där har vi mango och passionsfrukts body lotion. Oj, luktar också jättesmaskens. Men lite fräschare än de andra. De andra har varit väldigt så här
söta, fruktiga. Den var liksom lite fräschare. 20 ligger här bredvid. Och det är också en badbomb. En rosa badbomb. Luktar smaskens. 21. Nu är jag på att riva alla. I 21 har vi lime och coconut milk bath and shower gel. Nej. Hej då, coconut och lime. Nu är min fot för ont för att jag ska hoppa ner en gång till. Så den är där nere. 22 har vi över. Alltså ni bara visste hur mycket jag har strugglat nu sedan jag ramlade. Jag vet att ni alla kanske inte vet det, och en del av er kanske är nya här. Men för ett tag sedan, det är lite mer än en vecka sedan nu när ni får den här videon, så ramlade jag i duschen. Jag har pajat mitt knä och min fot. Så hastiga rörelser är jobbigare. Men nu mår jag i alla fall bra nog att jag kan jobba. Saker går bara lite långsammare än vanligt. Nästa är i alla fall en gul badbomb. 23, näst sista luckan då. I Bubble Tea's adventskalender är vanilla milkshake. Bath och shower gel i vanilla milkshake. Oj. Jag älskar vanilj. Luktar skitgött. Damn. Och sen har vi då en lucka här, stor i mitten. Nu är det en större badbomb i slutet där. Tror jag. Ja, det är guldet. Ja. Oj. Kolla vilken badbomb. Den här luktar kryddor. Den här kommer jag nog inte kunna använda eftersom jag är allergisk mot kanel och så. Man vet aldrig, jag vågar aldrig chansa. Men det här är alltså en... Den luktar julkryddor. Nejlika, kardemumma, kanel, jag vet inte. Luktar jävligt gott och den är guldig. Vilken jävla bomb, vilken jävla grej. Och där hörni, så har vi Bubble Tea's Advent Calendar. Inte så farligt att öppna ändå med en liten spateluring. Måste jag säga. Ungefär samma innehåll som det har varit tidigare år. Cirka 500 spänn. Perfekt för den lite yngre generationen som kanske går, jag vet inte, på gympa. Vill bara ha lite grejer, du vet, så. När man ska till badhuset eller ska på sin idrott och sånt. Jättebra, också roliga badgrejer som jag tror att många kommer tycka om. Så ändå en jävligt gullig kalender. Jag länkar givetvis som vanligt nedanför. Och tack så mycket för att du har tittat. Det finns som sagt över 100 adventskalender till. Om du vill titta på någonting lite mer spännande. Som har lite mer variation i luckorna. Tack så mycket för att du kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Mwah!